elvasjogutvo, beräknar, utan miniräknare, förresten 22 för matte 1A röd och matte 1A gul, 1121 för matte 1B, matte 1BC då, vux. Okej, ska vi titta. Beräkna utan räknare, så vi börjar med A. Då har vi där 2, addera med 5, multiplicera med 8. Som jag har sagt innan, om ni ser parentes, börja med den. Multiplikation och division efter. Och sedan det sista är addition och subtraktion. Då har vi 2 adderar med 40. Och då har vi 42. Titta på B. Har vi 5 adderar med 2. Multiplicera med 4. Så parentes först. Så har vi 7. Multiplicera med 4. Så har vi 28. C. Där vi ser 16 adderar med 14. Dividerar med 2. Om ni har två termer i täljaren eller nämnaren, ni måste göra den först. Så skulle det se ut så här. Det är 30 dividerat med 2. Jag ska inte dividera direkt. Jag ska göra först det som finns i täljaren så länge det är två termer eller tre termer. Så har vi 15. D. D. Vi har 20, addera med 12, dividera med 5, addera med 3. Som jag sa innan, ni måste först räkna täljaren och nämnaren om det är två termer eller mer. Så det här är 32 och det här är 8. Och det ska ge oss 4. Ja.